Kanske skulle bli medlem jag och. Japp! Vi är snart en vecka in på VM. Vänta. För du glömde det där. Markus, tjenare. Tjena, tjena. Det är bra att du gör det du är bra på. Hur är läget? Ja, mycket bra, tack. Tänker så här, när vi ändå har det här så har jag riggat en liten utmaning. Så att vi åker vidare. Det jag kan slå er underläge. Kör vi. Så häng med mig. Okej. Nu, det var en jädrans match igår. Ja, verkligen. Ja, men äntligen får vi vara lite glada här. Ja, det är kul. Där kommer det. Ja. Riktigt. Ja, verkligen. Fredén, va? Oj. Uff. Från ingenstans. Ja. Snärtig handleder som på din tid. Ska inte bli domare då? Du tycker att jag ska byta? Jag har inte bra som jag har. Va? Du försöker hitta något. Tränare, domare. Där kommer den. Ja, vad roligt. Yes, vi pratade om det. Fyra. Det var ett litet snärtigt näslundskott där, va? Nej, det vet jag inte. Snyggt. Ja, du är välkommen tillbaka. Oj, det är ju utklassning. Oj! Rätt upp i krysset. Äntligen seger, säger vi väl. Hela 7-0 här mot Schweiz. Vad säger vi om den här matchen? Nej, men jättekul att se. Och det var verkligen proppen ur. Ja. Så nu får vi hoppas att vi ligger på den här nivån framöver. Jaktkläderna är på, som ni ser. Det blir en utmaning i lerduveskytte här mellan Varg och Näslund. Vad är känslan där? Du är medlem i klubben, går ryktet. Jo, jag har inte varit här jätteofta, men jag är lite orolig faktiskt, för jag såg inskjutningen och vi har en sniper här. Ja, jag har gått från att slå till underläge, seglat upp som favorit efter inskjutningen. Vi får helt enkelt se hur det går, så ska vi köra? Vi kör. Lycka till. Tack. Yes, då drar vi igång den här och blir bäst av 5 lerduver, där jag är först ut eftersom jag har seglat upp som favorit i den här tävlingen. Japp! Klockren. Hörde inte riktigt vad du sa. Nu ska vi se hur det går för medlemmen här i klubben, Markus Näslund. Många gånger har jag sagt medlem nu, 10. Japp! Japp! Yep. Det är på om jag ska nypa på en gång. Japp! Hej! Nu är han på gång. Japp! Yep. Kanske skulle bli medlem jag då. Japp! Jag har mest problem att bryta upp bössan, ja. Japp! Kom igen nu, Fredrik. Japp! Japp! Grattis, tack, det var inte mycket snack. Nej. Nej, du känns förvånad. Nej, tyckte man borde kunna träffa en. Ja, det kan det ha att göra med att du glömde linserna idag? Nej, jag kan faktiskt inte skylla på det heller. Nej. Nej. Ja. Pågående VM, Tre Kronor. Vad har du för minnen från din egna Tre Kronor-karriär? Ja, det är ju rätt många minnen trots allt. Mm. Jag minns första VM:et jag var med, så förlorade vi finalen mot ryssarna, om jag inte missminner mig. Och
var ju ett gäng med många veteraner, så att vi var ju ungtuppar och fick liksom bara glida med. Mm. Insåg väl kanske inte då att man aldrig skulle få möjlighet att spela en VM-final igen, utan man tog det så naturligt, det bara liksom rulla på eftersom man hade kanske en liten roll i laget och så vidare. Ja, du har haft en helt otrolig karriär och du var ju med tidigt i Tre Kronor också liksom. Bara, kommer du ihåg minnen av första gången, hur stort det var och liknande och sånt? Ja, första gången när jag fick debutera, det var ju väldigt stort. Och det var ju, jag minns att jag var kanske 18 och fick spela en kedja med Lob och Rundqvist som var liksom idoler till mig när jag växte upp. Så att men det var ju såklart ett jättehäftigt minne. Och liksom få stå där bara sitta i omklädningsrummet med alla ex-NHL-spelare och en massa som man har sett upp till under hela barndomstiden. Ja, om man kollar på hela karriären då, nu är det ett par år sedan du la skridskorna på hyllan. Ja. Vad kan man liksom, kan man reflektera över vad du har gjort över karriären? Alltså jag är ganska självkritisk och när man summerar allting så går det ut på att vinna. Och då, liksom, då är det mästerskap man mäter i och tyvärr så, förutom något junior-EM-guld så har jag aldrig fått vara med och vinna VM eller OS eller Stanley Cup. Och det är liksom, det är de troféerna man vill ha. Men, gör det ont? Ja, men lite. Det måste jag säga, för att ändå så, jag tror att jag vill vinna lika mycket som de som har lyckats. Men ändå inte lyckats än. I NHL så får man väl ha respekt för att jag spelade större delen av min karriär i Vancouver. Vancouver har under sin 50-plus-åriga historia aldrig vunnit Stanley Cup. Så att det är ju inte en lätt grej att vinna heller. Men jag tror just de där mästerskapen gör att det blir, skulle jag tro, ännu mer bestående minnen. Och de har jag ju inte. Nej, men ändå, herregud, det är liksom 1100 NHL-matcher och det är ju individuella priser och sådär, så lite nöjd måste du vara med ja, själv. Ja, alltså det jag är nöjd med, det är ju att jag har fått spela på högsta nivån under så lång tid. Så visst, det är klart, skulle du måla upp den bild som det blev innan man drog över eller när man var 15-16 år, så skulle man säkert vara jättenöjd, men trots allt, som jag sa, så man sätter ju mål och målen är att vinna. Mm. Sen tror jag många har frågan. Vad gör du nu? Hur får du dagarna gå? Jag har inga problem att få dagarna att gå, utan det är framförallt har det blivit inom fastighetsbranschen. Och det är bara tillfälligheter. Jag kände att jag ville göra något annat efter hockeyn, något helt annat och utmana mig själv, även fast jag inte egentligen kanske har någon erfarenhet eller utbildning för att göra det, men försöker använda sunt förnuft och jobba med duktigt folk, och jag gillar att skapa saker. Just att kunna styra sin almanacka nästan helt själv, det är man inte van med, som du vet ju själv, när man spelar hockey så är det inrutat ett år i taget. Så att den friheten, det njuter jag faktiskt av.